Detta inslag presenteras i samarbete med Holje Digital, din digitalbutik i Olofström. Hos oss får du hjälp. Då har vi nästa nyförvärv på besök framför kameran och vi sitter här med Henrik Hetta, närmast från Asplöven. Välkommen till Olofström. Tack så mycket. Vad känner du till om OIK sen tidigare? Inte allt för mycket, men jag lirade med Press förra året som spelade i Olofström och Joas Hylander också, så jag har hört lite från dem och så har jag hört att det ska vara en bra klubb och så, men det är inte mycket mer. Du har ju bott i Olofström nu några veckor. Hur går det här nere? Ja, men det går väl bra tycker jag. Jag är själv från ett litet ställe så det är inte så stor skillnad. Vad sysselsätter du dig med på fritiden här? Ja, det har varit ta det lugnt och kolla på film. Det har varit ganska mycket träningar så jag har inte hunnit hitta på så mycket, men det har varit att ta en fika ibland eller sånt. Men annars vila och ta det lugnt. Har du något speciellt intresse annars? Golf, fiske, sånt där som hockeyspelare normalt har? Ja, det brukar bli lite golf på sommaren, annars är inte överdrivet mycket, men lite grann blir det. Du får ta ett besök på golfbanan då sen. Hur skulle du beskriva dig själv som person? Nej, men jag är väl en lugn kille som gillar att ha roligt på fritiden. Så är jag väl. Vilka är dina intryck av gruppen så här långt? Ja, nej, men jag tycker att det känns som en bra grupp. Det är många bra spelare och verkar vara trevliga grabbar, så jag tror det kan bli bra. Du går från norra till söderettan. Vilka skillnader tror du det blir på serierna? Jag tror att det kommer bli mycket jämnare. Jag vet ju att topplagen i norr är också bra lag, men det finns ett lag som inte alls är bra där. Och jag tror den här serien är den bästa serien i Sverige. Och jag tror att den är många jämna och bra lag. Många lag som satsar, så det blir ju, och det är många bra spelare som vill ner hit också. Så jag tror det är mycket tuffare matcher. Det blir roligare också med bra matcher hela tiden. Är många derbyn här nere? Är det lite längre resa där uppe med, kan jag tänka mig? Ja, det är ju... hörde att vi kanske skulle ta bil till någon match där. Det är inte direkt aktuellt där uppe, men det ska bli roligt med många matcher som är nära, så det blir roligt. Vad fick dig att välja just Olofström, och fanns det andra alternativ här? Det fanns ett andra alternativ från andra division 1-lag då. Och varför jag valde Olofström, det var för att det kändes... Jag snackade med Simon och fick ett bra intryck av han, och så pratade jag med Presto såklart, som man lirar, och hade hört att både han och Jo hade trivts här, både i föreningen då, så i Olofström som byn då, så det var väl det som gjorde det. Jag fick bra känsla. Vad har du för personligt mål med den här säsongen? Nej, men jag vill utvecklas som spelare, bli bättre såklart. Sen vill jag att laget, att det ska gå så långt som möjligt. Så är det. Vilka är dina styrkor på isen? Nej, men jag är väl en snabb spelare som gillar att jobba hårt och bidra åt båda hållen, framåt och bakåt. Och kan göra poäng samtidigt som jag tycker att jag har blivit bättre i defensiva spelet också. Du, Press kom ju närmast för Asplöven, så honom känner du bra. Vad säger du om honom som hockeyspelare? Nej, men Press, han är en jävla krigare. Han kör hårt åt båda hållen. Han är bra i de bra matcherna, och det tycker jag var imponerande förra året. Han var bra när det väl gällde. Och det är sådana spelare man vill ha också i sitt lag. Så han är en ledare tycker jag. Så han är bra. Känner du till någon annan i truppen sen tidigare? Ja, vissa namn känner man igen såklart. Det gör man ju. Men det var ingen som jag... Nej, jag kände ingen annan spelare. Det var det inte. Men det är vissa namn man känner igen. Så. Har du någon speciell förebild inom hockeyn? Ja, när man var mindre så var det väl Peter Forsberg då. Men nu så, om man tittar på killarna NHL som det går bra för, så är det. Men ja, Forsberg måste jag säga. Första matchen klarades av i fredags, seger med 3-0, vad säger du om den? Det var de kom ut och körde stenhårt, så det var en rolig match tycker jag. Det var inte en vanlig träningsmatch, så det var ju visst, första matchen är alltid, vi måste få ordning på spelet och sådär. Men det kommer ju mer matcher och träning man får, så är det. Så det var väl en typisk första match, ganska hafsigt och inget skön spel, men det kommer. Vad tror du då fansen kan förvänta sig av Steelers den här säsongen? Jag tror det kommer bra, ett bra lag som vi är en bra grupp, så jag tror att det kan bli riktigt bra i år. Vi måste, ja, som jag sa, ju mer träningar och matcher man får så kommer ju spelet mer och mer.
Så jag tror att det kan, få till det så kan det gå riktigt långt i år, tror jag. Tackar vi Henrik för intervjun och önskar lycka till den här säsongen. Tack så mycket.